Virsums musikdagar. Hej! Ja. Ja, det är slut. Visst är det härligt när det regnar? Jag vet inte varför det är. Men så småningom så ska vi komma igång. Nu har ni fått med, vara med om den här uppbyggnaden som är inför en konsert som ni egentligen aldrig ser. Och jag måste säga att jag beundrar alla. Från Ronny Söderlund som är vår ljudman ner till artisterna, eller inte ner till, de är alla på samma plan. Att flytta sig så snabbt från Åsahall och hit. Vi hade nämligen bestämt att konserten skulle vara på Åsahall. Vi har fått meddelande från Arlanda väder att det skulle bli någon regnskur så där vid 12-tiden och sen skulle solen skina. Och det gör det nu. Komisk Café som är lite skämtsam tillställning där artisterna uppträder och vi har lite förtäring. Den var faktiskt utsåld redan innan musikdagarna startade. Lill Lindfors konserten är utsåld och det avslutande programmet på Logen i Kråketorp är också utsålt. Jag fick en idé en dag efter ett möte med Virsums Gille, den här fina samlingen av utflyttade Virsumsbor som finns i Stockholm, att göra någonting positivt för min gamla hembygd. Eftersom jag född i Virsum så ville jag starta en musikfestival där. Det var idén. Och en musikfestival, det beror på att jag själv är musiker och började min musikerbana faktiskt i Virsums kommunala musikskola en gång i tiden. Och jag och min fru Ylva, vi åkte ner till Virsum och pratade med några stycken personer som vi tyckte var viktiga i sammanhanget. Och det var Bengt Rosander i spetsen för det sällskapet. Och de tyckte att det här var en väldigt bra idé. Det var 1996. Och jag tog ett år på mig då att förbereda det här. Så att 97 startade vi. Det var den första musikveckan. Ja, det har naturligtvis fått ett genomslag de här musikdagarna som jag inte kunde drömma om egentligen. Vi har väl levt och fortfarande lite grann i skuggan av Hultsfredsfestivalen, men för väldigt många människor är det ju den här musiken som verkligen man accepterar i alla åldrar om jag säger så. Och jag har ju annars varit med och när det startade upp Hultsfredsfestivalen och rockparty och har levt med den typen av musik under väldigt många år va, när de startade. Det är en härlig upplevelse att ibland få stå där framme i ambon och hälsa välkommen och se kyrkan så välpackade. Så att jag önskar ju naturligtvis att det inte kommer in någon brandchef och säger ifrån. För vi är lite för många ibland. Det heter ju egentligen Virsums musikdagar, en festival för barn och vuxna. Och en mycket viktig del av vår vecka, det är just satsning på barnen. Vi har en särskild barnfestival som pågår varje dag i 2 timmar. Och då får barnen lyssna på konsert med professionella artister. Samma artister som också spelar för den vuxna publiken på deras konserter. De får prova instrument, de får rita och måla med en bildpedagog och komponera med tonsättare. Fantastiskt bra!
Kommer ni att se det här troligtvis? Ni vet att vi har konsert varje dag. Och nu efteråt sen så blir det en parad ute på gatorna. Då ska ni gå, för som ni är de som är viktigast här idag, ni i publiken. Ni får gå ute på gatan så alla bilar av alla slag måste stanna för att ni ska komma fram. Det är väl här för 2 år sedan och hade konsert i kyrkan. Då var det lunchkonsert. Och det var liksom... Och det var så märkligt. För det är som att komma in i en cowboystad på sätt och vis. Det ligger några hus och så är det en gata och en liten å. Och det är inte någon ute. Det finns inte en människa någonstans. Och sen kommer man in i den här kyrkan och där är alla liksom. Alla är där. Så en fantastisk stämning. Och... Så att jag kände, wow, kan man vara med om det en gång till så är det ju kanon. Så då sa jag genast ja. Här kan man liksom komma in och bara rita lite och så kanske visa det för en professionell världsartist som är jazzkompositör och så spelar hon någonting. Liksom. Hon spelar min musik även om man är 3 år så kan man göra det. Och är man lite mer avancerad så kan man få lära sig liksom vad en synkop är eller en åttondel och så va. Vilken häftig tanke. Och att det inte finns 50 sådana här barnfestivaler över hela Sverige. Mysterium. Vi får måla och testa instrument och göra musik. Vad är det roligaste på festivalen tycker du? Jag tycker att spela musik. Spela musik. Och göra. Vad tänkte du på när du gjorde musiken nu då? Jätteroligt. Jag har komposition med barnen. Och det är ju då på en, alltså komposition är så stort och allvarligt och sådär va. Och ambitionen är väl att ta det till en liten lättare nivå. Och precis som när man lär sig ett språk, när man lär sig tal eller när man lär sig alfabetet. Att ge samma impuls vad det gäller musiken. Så det är väldigt sådär... Vad ska vi säga, ready, steady, go, liksom. Bara göra. Det blir ju större musik kanske än vad de just har skrivit. Men det är ändå, det är med utgångspunkt från deras skrift. Alltså, ja, det jag hoppas, det är ju att för den som kanske verkligen, ska vi säga, vill göra mer och verkligen utvecklas musikaliskt så ger det ett ordentligt avstamp. Och en tro på att det här går att hitta och förstå. Och att för den som kanske mer har musiken perifert så ger den en impuls att wow, jag har tillgång till det här språket också. Min tanke med alla artister är att de ska vara mycket bra. Man ska kunna lita på, går man på en konsert
då får man det bästa. Överhuvudtaget så är kvalitativ konst nödvändig för vilken människa det än är som tar emot den. Om det är glesbygd eller storstad tror jag inte spelar så stor roll. Men vad som är viktigt det är ju att man inser att om man gör musikdagar eller festivaler så är det ju en kort period oftast under sommaren när glesbygden befolkas. Jag tycker att det är viktigt att göra det året om. Att göra musikdagar året om. För det är nog på det sättet ändå att där kulturen är stark, där livskvaliteten är stark, där väljer också folk att bo. Där väljer företagare att placera sina företag. Att man klumpar ihop sig i storstäder, det tror jag bara är en temporär yttring. Att man söker sig till varandra och får varandras utbud. Men den här kvaliteten som gäller att bo i glesbygd kommer att bli oerhört betydelsefull i framtiden. Det är vi övertygade om. Man vet ju inte vad som är mest populärt. Ja, idag är det två olika gäng som ska ha smörgås här. Mm. Dels klockan 17, då är det Stockholmskvartetten och Helge Skog. Mm. Så de smörgåsarna ska vi forsla upp till kyrkan till dess. Mm. Antingen de nu vill ha sina smörgåsar före eller efter, det vet vi inte. Men de ska finnas där. Men vi brukar ju ställa dem där så att de får äta om de har lust. Och är det så att inte de vill. Men vi har aldrig fått några över. För 3 år sedan så fick vi ta hand om det här. Ja. Och det är det bara vi två. Ja. Mm. Börjar det snart att dra ihop sig. Mm. Vi måste snart åka, men den är lite för fort. Den är för fort, ja. Ja. Jag tror de tar för givet att vi gör det här, eller Tommy. Så att vi tar på oss den här uppgiften och tycker att vi kan det lite nu. Thank you.
Att få Sveriges Radio P2 med i bilden känns som en liten seger faktiskt. Det är en bekräftelse av att man är intresserad av vad vi gör här. Och det är viktigt att man syns i ett större sammanhang. Och inte minst är det viktigt att visa för politiker och ansvarstagare här i kommunen att vi finns med i en större helhet. Man har ju Hultsfred som måttstock på många sätt. Jag tänker Hultsfredsfestivalen. Och det tog faktiskt 2-3 år för många människor att förstå att vi är en annan typ av festival. Vi har inte öltält och vi har inte utomhuskonserter enbart. De gör ett fantastiskt arbete. Vi är syskon, men vi är 2 olika typer av festivaler. Som känns just då i fingrarna och i sinnet och lite grann också beroende på vilket instrument det är, vilken lokal det är, akustiken och så. Så att en liten möjlighet till att improvisera faktiskt. Eftersom jag spelar dessa verk som jag framför flera år, månader, år. Och sen kommer lyssnaren och konfronteras första gången kanske med vissa verk. Och då är det mycket lättare att lyssna om man får lite bakgrund. Också om mina känslor angår det verket. Och det har blivit så att jag numera vågar vara mycket personlig. Berättar om mina upplevelser med instuderingar eller vad jag har framfört. Och alltså verkligen ganska fritt. Och jag har funnit att det går bra med detta lite pedagogiska men lite självbiografiska och fria framförande. Jag märker ju med samma på en publik hur gensvaret är. Och det märks på hur tysta de sitter, hur uppmärksamma de är och hur de då applåderar. Och det kände jag från första stund att det var en kontakt alltså. Det betyder mycket när man ska, just när man ska berätta och så vara fri. Jag förstod på publiken också att det hördes lika bra från alla platser. Och flygeln var välskött, den var fin, den var liten så att man kunde inte göra med bas toner vad man ville, precis som man gör med en konsertflygel, men det var i bästa skick och allt det som jag upplevde igår var att det hela var skött mycket professionellt. Det uppskattar man som en gammal professionell diva. Jag hoppas verkligen att det fortsätter denna festival och det är väldigt viktigt just det där med barnkonserter här också. Det är alltså, jag förstod att det är varje dag. Och det är så viktigt att det tänds ett intresse så pass tidigt. Jag vet inte hur många av hans filmer som jag har spelat musik till. Alltså. Men det är stycken av Scarlatti eller Händel eller Chopin som han har behövt i vissa filmer.
Och nu har Ingmar Bergman gjort flera uppsättningar i radioteater där jag har spelat musiken. Så jag har varit pjäser av Strindberg och där har Strindberg föreskrivit vissa stycken som jag då har spelat. Nu ska vi hälsa Mats Bergström. Nu säger jag lite fel ordning för det har sina speciella skäl. Mats Bergström, Svante Henningsson och så småningom Lill Lindfors, välkomna. Hjärtligt välkomna till Kråketorp och Logen. Det är för mig en av höjdpunkterna under den här Visums musikdagar. Och jag hoppas att det ska bli det även för er. Vi har tänkt lite här, vi som spelar tillsammans med Kristina Adolfsson, att vill ni applådera så får ni gärna göra det nu när vi har gjort akt 3 och när vi slutar. Men vi skulle vilja ha det som en enda lång båge av dikter och musik och tankar och ord. Och som vi alla vet nu så kommer Kristina Adolfsson och vi hälsar henne varmt välkommen. August Strindberg skrev ju dikter också. Förutom allt han skrev, så skrev han också dikter. 1902 och 1905 så utkom Ordalek och småkonst. Och många av dikterna i den samlingen handlar om Strindbergs äktenskap. Hans tredje äktenskap. En grönskande holme förenad med en kort bro med fasta land där badorten låg. På holmen ett hus, lantligt, hemtrevligt, men mycket rymligt så att våra nåder måtte rymmas. En båtbrygga och ett badhus. Frun var på resa till Paris. Jag, barnet och tjänarna flyttade ut. I 3 veckor gick min son och jag väntande modern. Våren var sen,
Vi kom ut där gullvivorna stod i blom. Orkidéerna följde. Men syrenerna dröjde. Slutligen några dagar före midsommar sprack det ut.